Timotej är tillbaka och vi befinner oss i Göteborg på Centralstationen. Välkomna tillbaka får man säga. Tack så mycket. Men nu är ni bara tre. Nu är vi tre, precis. Sen ett år tillbaka ungefär. Så att vi vill åt lite olika håll. Och vi vill göra så sjukt mycket så att vi kände att det här måste vi fortsätta med. Och tillbaka med en ny singel. Hur har den blivit till? Ja, Wildfire heter den. Vi släppte den i januari i år och vi var faktiskt i Jordanien och spelade in en musikvideo som finns på YouTube. Och Bodil och Sissi har skrivit låten tillsammans med två låtskrivare i Stockholm. Så att, ja, det känns jättebra. Det är roligt att släppa nytt material och ut och spela med nya singeln. Hur kom singeln till? Vi satt i studion, vi var ganska så här bestämda liksom, vad vi ville skriva för någonting. Och så kände vi att det skulle vara någonting organiskt, poppigt, lite coolare och framförallt på engelska. För vi har länge velat åka utomlands och spela också. Så då kändes det som att det var roligare att köra på engelska direkt. Och nu har vi redan varit i Irland och spelat till exempel i februari varje år. Så det har startat ganska bra i alla fall. Vi hoppas att det blir mer och mer. Ni slog ändå igenom med dunder och brak i Melodifestivalen. Hur har det varit sedan dess? Oj, våra liv förändrades typ över en natt då. Så att det var verkligen det var chockartat. Men sedan dess har vi varit ute på turné varje sommar, varje jul och även lite höst och vår. Sådär. Släppt två album och bara fortsatt liksom. Fortsatt spela och ja, släppa nytt. Hur hanterar man det med att bli känd över en natt från sitt vanliga liv till ett offentligt liv? Ja, alltså vi gick ju på gymnasiet då i samma klass i Skara. Så att vi var ju liksom redo att ta studenten och vara inne i plugget liksom. Så att för våran del så var det verkligen så här, Mello på lördagen och vi gick direkt till Globen. Och sen på måndagen satt vi i skolbänken och räknade matte igen. Så det var verkligen, ja det var lite svårt att ta in sen. Men vi fick väldigt, väldigt mycket stöd från klasskompisar och fick tårta när vi kom tillbaka till skolan och sådär. Så det, var verkligen... Ja, hela skolan. Ja, hela ja precis. Alla fick äta tårta för att vi kom till Globen. Så var vi bara yes! Och jag minns så här, inför finalen så hörde man så här när man satt på mattelektionen bara ding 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 ding. Nu röstar vi på Timotej på lördag eller vad det nu var. Man bara, åh gud vad gulligt. Så det var verkligen, det var ju såklart annorlunda liksom, men väldigt väldigt rolig tid då i början också. Det är nytt sound på Wildfire. Man kan ändå känna igen lite Timotej i det. Hur har ni tänkt med soundet? Vi ville ha någonting som liksom skulle kännas lite coolare och väldigt modernt, organiskt. Samtidigt som man vill hålla kvar det folkliga och liksom det som är Timotej som folk associerar med det. Så vill man liksom förnya det och hitta sitt nya sound och framförallt vilka vi är nu när vi är tre också. Så vi har bara egentligen följt våra hjärtan, eller vad ska man säga. Bara gör det som vi tycker själva om att lyssna på. Mm. Är det uteslutet att vara med i Melodifestivalen igen eller är det mer utomlands som hägrar? Nej men det är absolut både och. Alltså utomlands är väl första siktet nu i år. Och sen så får vi se om det blir Mello nästa år. Men ja, alltså vi älskar ju Mello. Det är jättekul och det känns som vårt lilla hem som det var där vi föddes. Så att ja, det skulle vara kul att vara med igen. Och vi älskar ju att spela runt om i hela Sverige. Så vi ska ut nu på vägarna under hela sommaren också. Och det är jättekul. Alltså även de minsta ställena är alltid så roligt att besöka. Och... Ni ska alltså ut på vägarna igen och ni är tillbaka med ny singel Mitt Sound. Ni var med i Irlands största, en av de största tv-showerna. Mm. Hur var det? Det var jättekul. Vi var ju egentligen lite mer i bakgrunden om man säger så. Vi åkte med Erika Selin som tävlade med ett bidrag där. Och så körade vi. Vi känner henne sedan tidigare. Så att vi åkte med som vänner kan man säga. Och körade och stylade faktiskt hela numret och kläderna och sådär. Så det var jättekul och jätteroligt. Och vi giggade också faktiskt där. Mm. På egen hand. Sådär. Så det var jätteroligt verkligen. Så det var ju då vi släppte videon med när vi var i Irland. Ja, så då gjorde vi lite promotion på olika radiokanaler och sådär. Så det var ju väldigt passande tider för oss faktiskt. Men verkligen. Lite kort om videon. Ni var i Jordanien och spelade in den, men jag hörde att det var inte så jättevarmt som man kan tro. Nej, det var det inte. Det var som där här i Göteborg idag. Det var ganska kallt och ruggigt. Var det 6 grader eller sådär. Så att det bara någon timme bort var det ju snö.
Men i den här videon så skulle vi liksom få fram att det var så här jättevarmt och wildfire. Så att med lite hjälp, med lite redigering och så, här, så fick vi det att se hyfsat varmt ut i alla fall. Ja, vissa dagar var det ändå helt okej när solen sken. Ja, men det var kallt. På morgonen så där vid sextiden, då var man pigg på att gå upp liksom. Och... Ja, vi gjorde det så. Ja, gud. Men vi gjorde en så här soluppgångsscen ändå. Så då var vi uppe jättetidigt, väntade på solen och då var det jättekallt. Och sen när vi kollade på klippen efteråt, alltså det var ju så kallt så vi fick ju avbryta sen. Men då var vi helt blåa och vi liksom skakar och gåshud och det så att ögonen rinner, massa blåa läppar. Mm. Så vi bara, så nu måste det här materialet liksom, kan inte vi använda. Nej, precis, men nu måste ni kika in videon liksom och se hur, om man kan ana någon kyla i våra kroppar. Precis, nu vet ni bakgrunden, så nu in och titta på YouTube-videon. Då säger jag tack så mycket för att ni ville ta er tid och lycka till. Ja, tack själv. Tack så mycket.